God morgon kära vänner! Idag ska vi laga en fantastisk vegetarisk rätt. Det blir en potatisgnocchi, lite bakad spetskål och ett brynt currysmör. Fantastiskt gott! Vi ska börja med att laga gnocchi. Att göra egen gnocchi, det är verkligen inte komplicerat. Man behöver lite potatis, man behöver lite mjöl och ägg. Svaren så är det faktiskt inte. Det finns färdig gnocchi att köpa ute i butikerna och det kan man absolut göra om man känner sig lite mindre motiverad att gå in och göra det själv. Men belöningen när man gör det själv är desto större. Det blir fantastiskt mycket godare lustigt nog. För att kunna göra egen gnocchi så behöver man lite kokt potatis. Den får gärna vara kall. Det är lite lättare att få ihop den då. Det behövs också ägg, lite durumvetemjöl och lite vanligt vetemjöl. Allt det här det ska bara knådas ihop till en smidig deg. Det kan vara så att det behövs lite mer mjöl beroende på hur potatisen är. Viss potatis innehåller lite mer vatten och i annat fall så är den mer benägen att baka ihop direkt. Det jag gör nu är att jag trycker till varje bit med gaffeln. Och det är nu som man egentligen skapar sin gnocchi. Gnocchi på italienska betyder snäcka. Och med hjälp av de här små ränderna så ser det lite grann ut som en snäcka. Men ränderna har fler funktioner. De är till för att fånga såsen. Med hjälp av dem så fastnar såsen i gnocchin så man verkligen får till sig all den goda smaken. En annan bra sak med gnocchi är att man kan passa på att göra en rejäl laddning när man gör det. Gör en stor laddning, koka det och sen frys det. Så har du alltid färdig gnocchi i frysen och plocka fram till vad du vill. Så nu får gnocchin ligga där en liten stund. Den ska inte ligga för länge. Jag har pudrat den med lite mjöl så de inte ska klistra fast i varandra. Men det här ska bara kokas i lugn och ro. Men innan det så är det spetskålen. Det här är något av det godaste som man kan rosta. Spetskål har en härlig inbyggd sötma, den har fin karaktär, det är mängder med smak i det. Och när man rostar det, då lockar man fram alla de där goda bitarna. Så den här ska jag bara dela i fyra delar. Lägga på en plåt med lite olivolja, lite salt. Och sen så skickar jag in det i ugnen på absoluta topptemperaturen, 230 grader. Den kålen den kan stå där inne och mysa, inga problem. Under tiden så ska jag ta och bryna smör. Det är det här brynta smöret med lite curry i. Det ska ligga som en varm filt kring gnocchin och verkligen lysa. Det där varma, goda smaken som curryn har kommer att balanseras upp med en syrlig, härlig gräddfil med lite citron. Men under tiden detta här bryns, för det tar en liten stund, så ska jag ta och koka gnocchin. Saltat vatten, inga konstigheter. Koka den tills den börjar flyta, sen är den klar. Alltså man känner det så tydligt när man står och river en citrusfrukt. Vare sig det är en apelsin eller citron att det är i skalet som själva aromen och smaken av citrusfrukten sitter. Åh, magiskt. Nu är gnocchin klar. Den har flutit upp. Det är precis så här jag vill ha kålen. Karamelliserad i ytterkanterna, fortfarande krispig och härlig, saftig och underbar. Och nu kan man nästan höra att smöret är klart. När det blir tyst, när smöret slutar att låta, då vet man att nu så börjar karamelliseringen ske. Och tittar vi ner här, ljusbrunt och underbart, dags att få i curry. Nu så kan man se den här färgen och doften. Det där är guld, flytande guld. Det är som att det brynta smöret har bara fått ytterligare en kompis. Nu ska vi bara sammanföra allting. Ny härlig kokt gnocchi tillsammans med smöret. Vi har den här underbara gräddfilen som jag har som bas. Lite citronsaft och zest. Kålen och sen så ska vi sprinkla allting med färsk mejran. Det kommer att bli fantastiskt. Där har ni den. En fantastisk liten vegetarisk anrättning. Grillad kål, underbar currydoft. Receptet hittar ni på köket.se. Sköt om er. Ha en underbar dag.